Jag tror vi tar en kort presentation om vem jag är. Jakob heter jag, Jögelund såg och hantverk. Jag är uppväxt i centrala Skåne på en skogsgård här och sprungit ut i skogen som barn och hållit på med bränna och det ena med det andra. Så det här med trä har det varit rätt så naturligt för mig. Flyttade ifrån ett tag och nu är jag tillbaka. Eftersom vi har en jättelång tradition i Skåne där man byggt alla hus i som stolpverk, mer eller mindre, på sina ställen i alla fall. Och där jag kommer ifrån så har man byggt alla hus i skiftesverk, alltså de man bor i, de som djuren bor i och så vidare. Så har det blivit lite grann av min specialitet. Jag brukar säga att jag är specialiserad på skiftesverk och det är fantastiskt för då har man inte så många kunder. Så att som ni förstår så jag håller inte på så mycket med skiftesverk. Det blir mycket annat, då, så korsverk och andra typer av stolpverk och byggnadsvård och sånt där. I alla fall så gör så många andra här också drabbade av den här sjukan kan själv. Så att när jag började med det här så blev det ju såklart ett sågverk och man skulle hugga det man, och köra hem det man skulle ha när man byggde. Det är en sjuka, men det har varit en förmån också, för att när man hugger sitt eget virke och sågar det och ser vad som händer när det har stått ute i skogen och det är byggt med det och det har gått några år, så får man rätt så bra insikter i det här med virkeskvalitet och ja, vad som händer med virket. Och håller man på med skiftesverk, framförallt i Skåne där vi har den skogen vi har och inte bara kan jobba med ek, så är det här med virkeskvalitet och vad man använder var faktiskt något av det viktigaste. Stolpverken är inte så jävla häftiga i ett skiftesverk. Normalt i alla fall. Inte bland de här som vi har. En sak som jag brukar säga när jag pratar är att jag brukar börja med att skita ner mina egna kunskaper. För att det kommer alltid någon efter och säger att ja, men så är det inte alls, det är så här och så vidare och så vidare. Vi är inte så drabbade i den här branschen, men bland andra hantverkare så är det väldigt mycket så du är dålig, men gör bra. Så att det som jag berättar om, det är baserat på mina kunskaper och andra har andra sätt och det finns inte många rätt och fel, men ni får ta det för vad det är. Vi kör väl igång där och jag ska visa en enkel typ av skiftesverk som är lämplig för alla som vill prova. Om det nu finns någon mer än jag som skulle vilja göra det. Den är väldigt förlåtande och gör väldigt mycket volym hus för den volymen virke man har tillgång till. Och inte så beroende av hög kvalitet på virket. Vad trycker jag för att komma vidare? Där. Så vi kör inte så mycket historia och sånt där, men jag ska försöka hålla uttrycken till så rikssvenska som möjligt så ni förstår. Annars får ni räcka upp en hand och säga till. Och är det för att ni inte förstår dialekten får ni skylla er själva. Jag brukar snacka om tre stycken typer av skiftesverk. Och vi kallar det inte skiftesverk, men det är en annan sak. Det är täta skiftesverk. De tätar sig själva genom takets tyngd. Och sen så är det hybriderna som jag inte tänker gå in på. Och sen är det stolpverken som lämpar sig jättebra att isolera. För oss som tycker om att bygga stolpverk. Så vi kan väl ta och gå igenom ett sånt bygge här. Och lite kort vad de olika delarna gör. Längst ner har vi foträt eller sylen. Svårt för att vänja mig vid att säga syl så att det får bli foträ. Det är det man börjar lägga ut och foträt har i skiftesverken ganska enkel uppgift. I princip att hålla hörnstolparna på plats, det är den viktigaste uppgiften, för att hörnstolparna de har inte så mycket annat att hänga i som i andra stolpverk. Som ni kommer att se sen. Det ska se till så att alla mellanstolpar inte kan röra sig in i huset eller ut från huset. Sidleds brukar inte spela så stor roll. Så det är foträt.
Uppbyggnaden på den här typen av hus som jag ska visa nu. Fotträ, hörstolpe, stolpar och bålar. Bålar är alltså de här planken då som fyller ut. Och ni ser att där är massa dubbar eller dymlingar isatta där. Det finns där i alla de här brädorna med jämna mellanrum. Hur många där sitter, det beror på ja, grejer, det kommer vi till. Detta är en annan typ som vi inte ska prata om, men som jag tror kanske är mer förekommande i Halland kanske. Nej. Ja. Ja, och Danmark. Skillnaden här är att brädorna här har ju bara en funktion där de hindrar vädret från att komma in i huset. Medan på den andra bilden vi tittar på där så ser brädorna eller bålarna till att huset står upp. Så det är en rätt så väsentlig skillnad. Och här är snedsträver precis som i ja, många andra stolpverk. Där är en som tar lasterna på långsidan och på varje stolpe sitter där korta snedsträver som ser till så att huset inte viker sig på ena eller andra hållet. Det är lite jobbigare att bygga med det, men ja, det förekommer lite grann i alla fall. Men inte där jag kommer ifrån. Lajder och takbjälkar, det är ju, jag brukar kalla det så, men jag vet inte hur riktigt hur ja, vad den rikssvenska benämningen är. I vilket fall, här är samma hus. Vi har fått upp fotträt och stolparna sitter här. Det här kan ni glömma för denna sån, ja, visningsgrej. Det hör egentligen inte hemma i ett ja, normalt skiftesverk. Lajderna där på långsidan är pålagda och de ser till så att stolparna inte kan fladdra iväg. Ovansidan inte kan röra sig någonstans. Takbjälkarna där, eller bindbjälkarna som vi ser, de ser till så att långsidorna inte kan gå på det hållet och inte kan gå på det hållet. Och med den strävningen som blir på, av bålarna här på kortsidorna så skickar den ut krafterna, om det blåser här från sidan, ut i de olika väggdelarna. Så bindbjälkarna, att där är något sån här, några stycken i alla fall med hyfsat jämna mellanrum, de är rätt så viktiga. Den här typen då som är rätt så, som jag säger, rätt så enkel och lämplig för nybörjare eller den som är ny på stolpverk. Som sagt, den gör mycket volym och så ställer man takstolarna här uppe på takbjälkarna. Och det gör att takkonstruktionen är helt frikopplad från väggarna. Så man kan göra bort sig rätt så mycket utan att det har någon större betydelse. Hörnaband kan man skippa i många fall. För när takstolarna börjar trycka på det hållet så påverkar de inte väggarna. Och det är en trevlig grej. Lite kort om de förbindningar, eller träförbindningar har jag kallat det här, ja. Det är rätt så rikssvensk kanske. Det finns ju bra sätt och det finns dåliga sätt när det gäller skiftesverk. Och vi kommer väl in på det lite grann sen. Det är inte bra. Men detta passar jättebra till skiftesverk. Och det är lite tråkigt för att när man kommer någonstans och ska bygga så vill man göra häftiga skarvar. Det ska se jäkligt hantverksmässigt ut och sånt där. Så man kan ta någon bra Instagrambild och det ena med det andra. Och den här är ju skittråkig för när man sätter ihop den så är det bara två dubbar som syns. Medan här ser det ut som man har ansträngt sig lite grann i alla fall. Nej. Jo, det kan jag göra. Grejen med den här typen av skiftesverk där man har väder och vind som kommer mot timran hela tiden är att man gör allt för att hindra vatten från att döda byggnaden. Eller det gör man inte, man vill att det ska dröja så lång tid som möjligt. Och här får man två problem. Dels är det horisontella ytor. Och dels är de mer eller mindre omöjliga att täta från drag. Denna ger en bara vertikala ytor som är synliga. Och det enda draget du får det är här uppe och det är rätt så lätt att täta. Så att det är svaret på den frågan.
Därför så ska jag inte gå in på historia, men alla gamla hus där det här skarven är bevarade som jag har hittat är den här skarven när det är boningshus. Där jag kommer ifrån alltså. Så, där har vi stolpvakt Nordens längsta medlem. Det är greve Per Stensson på Brandstaholm. Och jag ska visa tre stycken hörnförbindningar som är vanliga, eller som jag använder i alla fall. De är vanliga när jag bygger. Och den absolut trevligaste som ser lite hantverksmässig ut också, det är den här hörnskarven med öppen tapp. Och jag har väl skrivit lite grann här. För det första är den enklaste underbyggnation, och det har med utslagningsmetoden att göra. Och det kommer ni kanske se sen. Rätt så låga krav på virket, för att bekymret här med ändträ när man gör de här kapen, nu använder vi nästan bara ek och det är dyrt att ha för långa bitar. Så med en lång genomgående tapp så spelar det inte stor roll om här lite skador och sprickor det ena med det tredje. Så den är bra. Och så ligger den i princip helt stabilt under byggtiden. Den vinkeln man hade innan, den behåller man under byggtiden. Sen är den lite mer utsatt för väder, för här är ju ändträ här och där är ändträ där. Ni hör att det handlar mycket hela tiden att tänka på vad händer med vattnet när man har byggt färdigt och lämnar. Nästa som faktiskt är en jävligt bra men som ställer lite högre krav på virket och lite klödigare att jobba med. Det är samma typ men tappen slutar här inne. Alltså en dual tapp. Så den är dubbad på två ställen där. Kan se att den slutar där inne. Är lite mer tidskrävande, ställer högre krav på att ändträet är något sådär bra om man inte har massa golvbjälkar. Och så komplicerar den utslagningen på gavlarna lite grann. Och det gör den förra också. De är ungefär lika dumma slutgavlar på, med dem. Nästa, det är den här hörnskarven med snett hak, kallas den Solrik. Ja just det, jag visste det. Ja. Jag hade bara glömt det. Ja, det är gott. Den är kanon när man ska slå ut gavlarna. Och den är snygg. Kan man säga, ja, men det ser hantverksmässigt ut när man ser en sån gavel. Och du ser att det är någon som har ansträngt sig. Jag såg att lite olika vinklar och sånt där. Skitkast mot väder och vind. Men där är ju sådana som har stått i 200 år. Så det har man bara virkat, ingen fara. Men som man ser här så är det ju... Hela den ytan och hela den ytan är exponerad för väder och vind. Och det är rätt så stor yta som kan suga in vatten. Entra suger vatten jättebra. Och därför så använder man den typen av skarv så vill jag ju gärna ha ek. Jag hade inte använt det till om jag skulle ha furu i det fotrat helst. Den är jävligt tråkig när man bygger oss. Är det någon som någon gång har slått av en hörna här på en sån när man byggt? Alltså varje gång man bygger. Det är aldrig någon som klarar sig 100%. Så man står där alltid med en liten spik och slår i den när man ska resa det. Och det är samma sak varje gång, hur försiktig man än är. Och det är, ja. Alltid någon som får skit för det. Just det. Och, ja, jag tror det. Det var nu till ett kurshus här och vi såg att så mycket vi kunde få ur det timmet som fanns. Det är lite grejen med det skånska byggandet att man tar tillvara så mycket man kan. Och framförallt med ek och lövträ. Det är inte riktigt som att såga bär. Just det, vad som hänger ihop med denna tappen eller denna typen av hörskarv också då, det är att man lägger gavlarnas fotträ över långsidan. Så här kommer en långsida här och en gavel där. Och då medför det också en gaffeltapp som ser till så att man får hela fibrer här. Och den, ja, det är lite dumt för att beroende på om man lägger den så är det den biten där som kommer hindra gavlen från att åka ut. Men den biten där, den hindrar det stolpen från att vrida sig om precisionen inte skulle vara jättebra där eller det skulle vara något annat skit där. Den ser till så att stolpen inte kan åka ut. Och i alla fall när man jobbar med skiftesverk, mindre känsligt med korsvirke, så är det hela tiden hur fan får vi till att stolparna,
hörnstolparna blir där så länge som möjligt. För någon gång kommer de ge sig på kas. Takbjälkarna. De brukar jag göra med ett sånt här enkelt hak. Syns inte riktigt, men det är motsvarande där. Nu ska vi se, du visar lite de här saxhaken. De är ju egentligen trevligare. De är lättare att göra, ja. Och de håller på alla håll. Ja. Ja, och där är inte några tunna bitar som kan... Nej. Möjligtvis kräver de att vindbjälkarna sticker ut en liten bit. Mm. För annars så blir det ju ganska svagt i hörnen. Mm. Vad man kan göra för att kompensera det här lite grann, det är ju att om de gärna är en halv meter längre, om man inte använder en rotstock, så kan man se till om man kan få en kvist här ute någonstans, så kommer det i alla fall inte bli någon svaghet här. Så det är ett sätt att kompensera det, men annars är det inte en superstark lösning. Dock är det som du sa innan också, med när tyngden kommer på denna av taket, så gör friktionen här i att det ska mycket till för att det ska börja ge sig. Så det är lite grann ytterligheter också. Ni ser på denna att här är ett litet spår. Det har man fått täta uppe vid takfoten. Stoppa i en bräda där. Så, ska vi se, stolpar och tappar, ja. Tapparna ser ofta ut så här. Och där är antingen med... Antingen är det utan öra, eller är det med öra, eller är det med dubbelöra. Här är en ekestolpe som har dubbelöra. Och det är både ovansidan och undersidan av stolpen, eller ändarna, ser ut på det viset. Och här i ska det då träsa i plankor. Ni kommer att se vad det handlar om. Här är en med enkelöra. Det ser där går bara ut en flärp där, inte två stycken. Och det är för att, precis som med den här skarven, så man vill ta det så dragfritt som möjligt. Så det är väldigt svårt när brädorna rör sig med årstiderna och virket flyttar sig, och får det tätt under stolparna. Eftersom jag gör spår så hugger man av en del av tapparna, och därför så kan man på detta sättet få fullängdstappar som håller mot drag. Och eftersom man stoppar in en bräda här, så måste vinden gå hela vägen runt för att kunna släppa in kyla, och det gör det i för sig, men det blir bättre i alla fall. Sen är det inte så viktigt i våra sammanhang om man ska isolera, men det är också, man vill ska se fräckt ut och göra bra jobb och sådär, och det är ju alltid kunder imponeras mer av det där än att inte ha någon sån alls, så det är lite grann på det viset också. Spåren för bålarna. Detta är en stolpe här som ligger där, och den ska resas rakt upp, och sen ska man ta in bålar i den. Här är för övrigt någon kursdeltagare som står och hugger ut det här spåret. Det är strax innan han slår sönder smalbenen med den yxan. Och det är nog strax innan jag slutar hugga där, för jag satt yxan rakt i stengäret. Så att där är vissa grejer man måste tänka på. Inkt, stengär och helst benskydd. Men annars går det bra. Spåren för bålarna där man stoppar in bålen i stolpen, de är ofta någonstans mellan 30-50 mm breda. Och de ska alltid vara betydligt smalare än bålarna breda, eller ska. Det är bra om de är det. Och i botten på spåret ska det vara ungefär 10 mm glapp, eller det är lämpligt. Det kan vara mindre, det kan vara mer. Men siktar man på 10 mm, det vill säga man sätter in bräda här, tar två stolpar där, så det hålrummet som blir där ska vara 10 mm på var sida. Då kan man få i bålen, och den hänger sig inte när det börjar torka. På det här med att det ska vara tajt när det gäller sådana här hus, det kan man bara glömma. Jag har provat att bygga allting tajt och snyggt och bra. Och då ser det bra ut i ungefär 2 veckor, och sen börjar det regna, och sen ser det ut som fan sen. Djupet på de spåren, det kan vara vad som helst, men runt 50 mm är trevligt. Spårens bredd, ja, då ska det vara cirka 10 mm mindre än bålarna. Det beror på massa grejer, men har man 40 mm spår och bålar som är kanske 50 mm eller mer, så brukar det reda sig. Men jag har en kund nu som vill göra 100 mm breda spår till 100 mm bålar. Ja,
Det är ju häftigare för mig än för er, men kanske. Men jag tyckte det var kul i alla fall. Nu ska vi se här. Ja, bullarna här lite grann. 40-75 mm tjocka. Finns mycket 25 mm bullar också i delar av Skåne. 0,57 meter långa. Det är vad som fanns och hur långa träden var. Det är inte konstigt än så. Jag brukar ha minst 250 mm på höjden. För när de är dragna och huggna så krymper de lite grann. Och det här kanske man hamnar på 230 mm. För gör man dem för klena så ser det glutigt ut. Det ser liksom inte hantverksmässigt ut. Så man håller sig runt 250 mm där så blir det snyggt. Träslagen där är ek, fur, gran, bok, ask. Allt möjligt mög som man kan hitta kan man stoppa ner där. Vill man ha det något så när tätt så ska man inte gå under 50 mm utan då kanske mellan 50 och 75 som är lagom och så enkelt att bygga med. Sammanfogning vid stolparna. Det här är ju om man ser stolparna ovanifrån eller underifrån och då finns det olika sätt att göra det. Dels är det helt släta, bara tryck in dem. 75 mm bålar som går ut och täcker hela fotträet. Så det är inte någon exponerad del av fotträet. Allt vatten rinner bara rakt utanför. Eller utanpå. Den kan också vara indragen så att den här är väldigt lång. Då får man en liten lucka här. Och det blir jävligt snyggt och enkelt att montera. Men det ger lite mer djup till väggarna. Annars kan det bli rätt så släta och tråkiga när man har grova bålar som direkt stöter in mot här. Tycker jag då. Har en del femtums ekbålar där hemma också gamla. Men och då ser de ut så här bara. Hugga av tillräckligt mycket för att komma ut i sidan av stolpen. En annan om man vill att det ska vara slätt med spåret. Att det ska linjera med spåret. Då bara sågar man eller hugger de snea på det viset. Här en annan variant som är vanlig. Som om man tycker om att hugga och rasta yxan så ska man använda den här typen. För då så kan du bara rätt så snabbt hugga ner den här kanten. Och sen så här någonstans. Där mötet blir mot stolpen så ska den vara den här dimensionen. Men de är ofta lite smalare där. Det är jätteviktigt att man gör dem smalare hela tiden så de inte hänger sig. Om man inte har asbra virke. För då är det ju såklart enklare. Men vem har alltid bara bra virke? Ingen här i alla fall. Får lite frågor ibland hur långt man ska ha mellan dubbarna. Jag vet att jag har pratat med Sten om det en gång. Jag kommer inte ihåg vad vi kom fram till. Men detta var vad jag kom fram till sen i alla fall. Runt 700 mm mellan dubbarna. Ska inte ha för lite för det gör sig brädorna iväg. Är virket vresigt så sätter man det tätare. Inte för långt från ändarna. När man lär sig läsa virket kan man flytta in dubbarna. Men man kan i vissa fall sätta dubbarna rätt så glest här. Men kommer det sen en skitbräda så får man dra ut dubbarna nära kanterna. Mötena här mellan bålarna, det är detta som tar tid med skiftesverk. De kan man göra så här, bara lava dem på varandra, släta. Där finns en variant där man i den översta bara hugger en liten lite spår och sen stoppar man i mossa där och trycker ihop den bara. Vattenfall där, lite lutning på den, motsvarande lutning på den. Så det i alla fall inte rinner in vatten. Det är ju den som tar längst tid. Hälften ungefär ett vattenfall, det är utsidan här så vattnet kan rinna av. Och sen så möter de med skarpkant där. Och det är ju våldsamt tidsödande. Så, det var husen. Då var det referenssystemen. Och nu kan det bli lite klödigt och konstigt att förklara det här. Men nu ska vi se, nu vet jag inte vad hon heter som presenterar först. Johanna. Det var ju kul att se det, för där såg jag många likheter med hur jag tänker. Framförallt när du visade det här med loop-bottenvarvet och sådär. Och det är den metoden som har blivit det jag använder också. För att det är på grund av arbetsplatsen. Man är inte hos kund, man står på en gräsmatta eller det ena med det andra. Så att jag lägger ut fotträet, sen bygger jag allting efter fotträet. Fotträet ligger kvar tills man är färdigbyggd. Och helst alla delar. Man tar dem
tar helst inte dem från byggarbetsplatsen om man inte måste. Och då när man har krokigt virke så där så använder jag referenslinjer. Och de referenserna på en byggnad som ska vara öppen för väder och vind är från utsidan, hela tiden utsidan. Så från utsidan så slår jag då, om det är 40 mm som passar, linjer på alla byggnadsdelar, 40 mm från kanten. Ofta 40 mm in också så är tapphålen klara var de ska vara. Och på stolparna behöver man då linjer till spåren. Och då vet man att så fort du får fatt i en byggnadsdel så den här linjen representerar antingen våg eller lod. Det kan man lätt och rätt räkna ut vilket. Och när man då mäter så mäter man då inte byggnadens faktiska mått utan man har ju ett teoretiskt mått. Så blir det när man bygger sånt här. Ett teoretiskt mått och ett praktiskt mått. Det teoretiska måttet är vad man tänker att byggnaden ska vara. Och det praktiska måttet är vad den faktiskt blir. Och det blir inte som det skulle för det mesta. Men det brukar ju vara rätt så nära. Virket är böjt och lite olika dimensioner och så vidare. Så att då tar jag ritningen och så tar jag måtten och så är det minus 80 mm för att jag har slatt linjerna 40 mm in från kanterna. Och då är det gjort här. Detta är alltså en hörna på ett hus, fotträt som är ihopskarvet där. Och där är min lilla vuvve där nere också. Och då blir det ett sånt här litet pussel ser det ut som. Och där börjar vi ta måtten. Så jag kollar så att allting stämmer. Och sen så använder vi de här linjerna hela tiden under byggets gång. Ta ut vägghöjder, fönsterhöjder och om det är korsvirke var löshultar ska vara. Då börjar vi med att kapa till en bräda eller två stycken. Och sen så sätter vi höjderna där. För att så fort jag ska fatta i en tumstock eller ett måttband så går det åt helvete. Så att det är hela tiden brädor och mätpinnar och sånt där. För att ja, man inte ska behöva göra allting två gånger. Just det, där är en viktig grej här också som jag glömde på förra bygget. Vi höll på, men det gick ändå. När man har satt de här, har de här hörnorna, alla hörnor gäller det, och mellanväggar om man har det, så sätter man ut en återgångsmarkering. Och den återgångsmarkeringen, den berättar var man ska lägga stolparna när man slår ut gablarna eller mellanväggarna. Så från de krusen där, i alla hörnor, i alla riktningar, så bestämmer man ett mått. Gärna en avsågad pinne eller bestämmer man den här vinkelhaken i återgångsmarkeringen. Så lägger man ut den, märker på en linje, hoppas att den inte försvinner innan man ska börja då. Och så kan man ta isär det och börja med lejderna. Det gjorde vi på ett annat sätt innan. Fortsättningen här, det är faktiskt ett annat bygge, ja, det sägs ju. Det här har vi lagt ut fotträt, som vi ser. Det vill säga det som ska ligga på marken. Och allt invägt. Nästa steg så lägger vi på golvbjälkarna. Här var det bara en golvbjälke. Någon anledning, ville kunden ha det så. Och det är innan vi gör påritningarna. Påritningarna kommer inte gå igenom för det är rätt så, ja, jag vet inte. Det är lod eller lodstock vad man känner för. Så här kan ni se, här ligger fotträt. Skarven till fotträt är påritad, det syns inte riktigt där. Och sen har vi lejderna här pålagda. Och sen har vi takbjälkarna. Så detta är påritat, fotträt. Detta är utlagt och inte invägt. Och invägt så menar man att man har kollat så det ligger i linje och så att det ligger i lod och våg, det ena med det andra. För när man har lagt detta i lod och våg så kan man bara fortsätta bygga upp. Då behöver man inte mäta flera gånger. Så nu tar vi och ritar ut alla sammanfogningar på dessa. Och sen river vi hela skiten och börjar såga och hugga. Och när det är gjort så sätter vi ihop. Tar vi bort lejderna. Eller lägger dem i mitten så vi inte behöver flytta dem så långt. Sätter upp fotträt. Sen tar jag den ena långsidan. Vad har jag skrivit där? Hörnstolparnas referenslinjer ljudas in med fotträds referenslinjer. Jaha. Det gjorde vi inte på detta bygget i alla fall. Men skit i det. Den första bilden gjorde vi så. Okay, så det, här blir inga sådana alls. Det var jag, det gick för snabbt. Så att här har vi tagit upp långsidans fotträ och lagt det, tagit upp det och sen så har vi lagt det ner.
Och sen lägger vi lajderna där uppe. Så denna väggen, denna långsidan ska resas på detta viset. Och då går vi med en mätkäpp. Man kan ju såklart markera det här också var det ska vara, men det är lite klödigt. Vi har sågat till en mätkäpp som bestämmer var löshultar ska vara, ja, var alla byggnadsdelar ska vara. Sen går man med den så här över hela och kollar så att vägghöjden är vad man ska ha. Och det är inte så himla petigt att denna ligger i linje så länge man har höjden. För att den, om den skulle vara lite snett påverkar det bygget i princip noll och ingenting. Man ska inte lägga för mycket tid på just det. Där är direktör Andreas, han står väl och ritar på och svär över att ja, jag vill ha det som jag vill ha det. Så att det som återstår här är lite snedsträver. Och de snedsträverna lägger vi på oss och ritar på. Sen river vi allting och hugger och sågar. Och då för att vara lite effektiva här så när man bygger på detta viset och inte ska flytta virket så tar vi bara lajden här så drar vi in den på det hållet. Så att vi får stolparnas ändar ut och sen så sågar man alltihopa och hugger alltihopa utan att behöva flytta det. Det är för att spara rygg och tid och allt sånt där. Och då gäller man att ha lagt in rimlig arbetshöjd från början. Bålarna sen. Det är någon taskmört som sopar en massa ekspån på dem där. Men bålarna läggs ut på detta viset. Har man då kilsågade bålar, det kan vara lite klödigt. Många skiften gör jag som Sten visar att de ligger på marken och så mäter man ut dem och sen sågar man. Men gör man så här så kan man passa på att när du har lagt väggen ner, som på den förra bilden, och när man har ritat på stolparna så slänger man på alla bålarna, snörslår dem och sen sågar man. Så går det rätt så snabbt. Markerar och ritar ut vad dubbar ska vara sånt där också. Här är ju en gavel och det här det börjar bli klödigt med de här lösningarna på hörnstolpar och sånt, eller vad heter det, mötena här. För att när man lägger den här gavlen ner, denna gavlen ska resas upp på detta viset. Då har man snörslat här 40 mm och då ska de här 40 mm linjerna passa med den där. Och så länge detta fotträd ligger kant i kant med det så vet man att man har 90 grader och att det kommer få rätt mått. Och sen använder man de här återgångsmarkeringarna man har satt ut. Det är en linje som hamnar där. Lägger man på sin pinne, då ska den pinnen sluta där den har sin linje och så vidare och så vidare. Så använder man det. Och har man då alla vinklar i 90 grader i hörnen, om huset ska ha 90 grader i hörnen, så kan man ta ett snöre och dra från kortsida till kortsida så den här åsstolpen hamnar i centrum också exempelvis. Nu kan man ju mäta ut det där, det är nog lättare i det fallet. Så det är väl det om det. Det var utslagningen. Är det någon som fattar någonting? Nej, inga frågor, alla är trötta. Så är det. Så uppgiven ser man ut när man jobbar med skiftesverk. För att det tar sån jävligt tid. Och man, framförallt har man frågat kunden, ja, hur fick en precision vill du ha på bålarna? Det har snart lärt mig att man inte ska göra. Så säger de, ja, jag vill det ska vara riktigt bra. Och då vill man bara gå hem och skita sig, för då vet man att det kommer aldrig ta slut. Tillverka en båle, det gör man kanske. I bästa fall hinner man tillverka två stolpar på samma tid det tar att göra en båle, om det krånglar mycket. Så att det bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Sen kan man rationalisera det, men har kunden sagt att jag vill ha det perfekt och man ska stå för det så är det. Då får man jobba tills man avlider i princip. Jag slog lite grann på miniräknaren. Vad problemet då? Och det är också därför man skrämmer iväg många kunder när man berättar vad det kostar. För att det går så mycket tid åt det. Tar man ett skifte på 2 meter och kunderna har sagt att detta ska vara jättenoggrant. Vad jag är ute efter här, om ni någon gång ska bygga något sånt här så räkna högt. Räkna jävligt högt. Så ni inte gör som jag har gjort tidigare. På 2 meter är det alltså 30-40 meter sammanfogningar som ska göras. Och det är 28-35 träbitar som ska hanteras, varav en rätt så stor del av dem är dubbar eller dymlingar. Har du 50 mm plank och du får en sån
sån 3 mm fel och kunden är petig så kommer det synas. Därför kan man jobba med grövre bålar och sen kan man lösa dem lite sånt. Men det ställer snabbt till då. När du börjar få något skiftet till skeva lite, ja, då trycker du iväg stolpen och så ska man rätta till det. Och, ja. Så det är rätt så drygt alltihopa. Så jag hoppas att jag inspirerar er till att bygga. Det är ungefär så jag känner emellanåt. Men det är ju löst genom att bara säga till kunden att det kommer bli lite glipor och sådär. Och det gör ingenting. Så då är det lugnt. Ja. Då går det undan. Hörnstolparna, de kan också vara jätteklödiga. På de husen utan dubb i bålarna, som jag visar en bild på där det går strävor som håller hörnstolparna. Där är runt 25 träbitar som går in i dem. Och det är också liksom, det är många grejer som kan putta på andra grejer som kan göra att det går fel. Så att, ja. Det är tålamod. Ja, och varje bullen hanteras många gånger om man nu ska vara så jävla noggrann. Ska den ner och upp flera gånger och den ska dras och dubbarna ska passas in och den ska justeras och så vidare och så vidare. Kundunderlag och ekonomi. Ni har fattat att det blir dyrt om man ska göra det noggrant. Så som det är gjort traditionellt på de lite finare husen där hemma. Och med ett redan väldigt dåligt kundunderlag så lyckas man skrämma bort i alla fall hälften av dem när man berättar vad det kommer att kosta. Så att därför så bygger man mest i sig själv. Ja, så är det med det. Sjunk och svällmån är vi väl snart slut på tiden. Ni ser ut som ni är slut i alla fall. 2 minuter. Det behöver man tänka på för när det är ett stolpverk. För vad som händer när man inte har tillräckligt med sjunk eller svällmån är att när man bygger ihop det här på våren så trycker du upp taket på hösten. Bygger man ihop det på hösten så blir det jättemycket glipa på våren. Och det finns olika sätt att hantera det, men det är ett bekymmer. Nu har vi bara 2 minuter. Men man får tänka på att man blandar kvaliteten på bålarna. Har du sidetbyte som är nära utsidan av stocken, ska man inte lägga alla dem i ett skifte, utan man försöker lägga in några lite här och där. Och så i förhärskande vindriktning så tar man det bästa virket. Dels för att det ska hålla länge och dels för att sämre virke påverkas oftast mer av fukt. Så hög densitet i virke och bra virke gör att det inte sväller så mycket. För det är jättetråkigt att komma dit och kunden säger att mitt tak är 50 mm högre än det var innan. För att bålarna bara har skickat iväg det. Det verkar inte som det finns några krafter som kan stoppa det. Här är ett sätt att hantera den problematiken. Här timrar vi med helt färskt virke. Byggde skiftena 60 mm högre än huset var. Och en 60 mm spåra. Så efter en säsong så låg det som en kloss. Helt perfekt och det var lite chansning. Det var inte skicklighet, det var lite grann tur. Men där finns sådana sätt att lösa det på. Färsk ek och färsk toja var det vi använde där. Isolering invändigt och utvändigt. Ja, bla bla bla, kan man göra som man vill. Det där, 30 sekunder kvar. Så sätter man ner en bole. Jättemånga som frågar, så brukar det bli. Men inte alltid. Skär av hörnen så kan man vrida ner den. Ser där en deltagare som är jätteimponerad. Ja, förhärskande vindriktning. Jätteviktigt när man jobbar med sånt där. Första man kollar när man kommer till byggarbetsplatsen. Där. Ett projekt som jag är delaktig i. Kan du gå in och kolla? Jag tror inte det är så mycket. Var det? Precis på... Good. Tack så mycket, Jakob, för en väldigt uppmuntrande...